José, en sur 1-0-förlust mot BP. Hur upplever du matchen ute på planen? Jag börjar ganska mycket fram och tillbaks. En match som det uppstår ganska mycket farliga chanser åt dem än för oss. Vi har ganska mycket boll att skapa, men kommer inte till de riktiga jättemycket farliga lägen helt enkelt. Överraska BP på något sätt? Nej, absolut inte. Vi hade genomgången på matchen och visste hur de skulle spela och det stämde exakt överens med vad Roger hade gått igenom, så att ingenting som är överraskande alls. Det känns som de är övertaliga på mittfältet, att ni har svårt att hitta igenom där samtidigt som de är väldigt aktiva på sin högerkant. Ja, hur ser du på den biten just om vi säger mittfältskampen? Ja, jag vet inte om det bara mittfältet. Det hänger lite på sig i backlinjen också. De får spela in bollen ganska enkelt på Ante Eriksson i mellanrummet mitt framför oss. Men det har att göra med att en kille, deras defensiv mittfält, får driva upp bollen ganska mycket. Då måste vi börja falla och släpper vi ytan framför oss. Och då blir vi helt enkelt långa i lagdelarna. Och det kanske ser ut som att de är mer än oss i mitten. Fast det är vi som spelar dåligt försvarsspel, så att de ytorna uppstår helt enkelt. Säg vad målet, ett självmål, ja, oturligt såklart. Ja, det är inte så mycket att göra. Det är självklart tråkigt att det blir självmål. Det är nickar en egen mål. Liksom. Det är inte mycket att säga, det är inte mycket att orda över. Det är bara oturligt och tråkigt. Känns som ni lite tappar fokus efter det målet. Hur känner du själv ute på planen? Själv så, jag vet inte, vi kanske blir lite oroliga, men det står ju alltid när man släpper in ett mål. Man måste liksom försöka få ut det målet i huvudet direkt. Liksom. Det sätter sig på vissa säkert. Men det gäller att tro på, liksom. Matchen är 90 minuter lång. Jag vet inte när målet ens kommer till 22 minuter. Liksom, det är ingenting. Det gäller att bara få ut det och fortsätta tro på helt enkelt. Men det är klart, det är inte skrämmande, men kanske lite jobbigt för oss helt enkelt när vi släpper in ett mål. Jag får försöka ta tag i grabben och försöka se till så att de tar upp huvudet helt enkelt. Men ibland lyckas vi, ibland lyckas vi inte helt enkelt. Nu är det match på söndag igen. Vad är det? Hur ska det se ut där som vi, ja, inte fick se ut idag egentligen? Det gäller att vara lite kompakt i alla lagdelar helt enkelt. Så att, att vi har ett kompakt lag och gå ut och ta tag i taktbenen på Söderstaden. Vi vet hur det ska se ut där. Och senast var det en bra fotbollsmatch och vi gjorde bara ett mål fast vi kunde ha gjort flera. Och på söndag så är det Västerås som ska få sota för det som hände idag helt enkelt.